räkna 90 gånger 6700 i skriftlig huvudräkning. Och då börjar man med 9 gånger 6 och det är 54. Skriver man det. Eftersom att det är en nolla där, för det är 90, då skriver man en nolla till. Och i 1000 så är det 3 nollor. Skriver man 1, 2, 3. Plus. Sen så är det 9 gånger 7 och det är 63. Skriver man det. Och sen är det ju en nolla i 90. Då skriver man en nolla. Och sen så är i 100 så är det 2 nollor. Då skriver man 1, 2 nollor. Och sen så är det bara 9 gånger 0 och det är 0. Då behöver man inte skriva det. Och sen 9 gånger 0 igen. Och det behöver man inte skriva. Och då blir svaret 603 000.